Året är 1944. Andra världskriget pågår sedan 5 år tillbaka. Svenska försvaret håller på att upprusta efter många års nedgång. Och bland annat ett nytt regemente är under uppsättande i Kristinehamn, A9. Från sitt hem i Visnum åker en 16-årig yngling upp till Kristinehamn till det nya regementet för att söka anställning. Han anar nog inte att han en gång ska bli chef för den armé som han söker sig till. Och knappast anar han heller att hans namn ska sättas på en marsch. General Erik G. Bengtsson. Vilken målsättning hade du den där höstdagen 1944? Ja, min målsättning det var ju att jag skulle få utbildning efter folkskolan. Och det var ju läget sådant att vi var 7 syskon hemma. Och även om mina föräldrar kämpade väl för familjens försörjning så fanns det inga möjligheter att få gå i någon skola efter det att folkskolan var slut. Så därför så tyckte jag det var nästan en skänk från himlen när jag läste i Kristinehamnsposten att de ville ha volontärer till det nya regementet i Kristinehamn. Och skrev i annonsen gjorde de att man kunde få utbildning av olika slag. Och därför så åkte jag in och tog värvning. Och du var äldst i den där barnaskaran på 7? Ja, det var jag. Alldeles riktigt. Har ni någon tradition inom din familj att som militärer? Absolut inte. Och när jag begav mig in till Kristinehamn för att ta värvning så visste jag, ärligt talat, inte någonting om försvaret. Ja, när du kom in till A9, vad hände då då? Ja, då fick jag uppsöka rekryteringsofficeren och det var kapten Jonas Hedberg. Och för honom fick jag göra inträdesprovet. Och det klarade jag, vad jag kan förstå, rätt bra. Men sen var det då ett litet problem om jag skulle anställas eller inte. Därför att jag var så liten. Och Jonas Hedberg har berättat efteråt att han hade lite problem att övertala regementschefen. För när regementschefen fick se mig så sa han det till Jonas att jag förstår väl att ta en sån där liten pojk in i försvaret, det är ju rena barnarovet. Men Jonas han stod på sig och då sa regementschefen att ja, du får anställa honom då på egen risk. Och det var strängt taget det teoretiska provet som vägde tyngst i det fallet? Ja, det var det. Och sedan så fick man genomgå en grundlig läkarundersökning. Och i och med att jag då hade blivit godkänd för antagning, då fick jag skriva på ett kontrakt på 4,5 år. Och sedan så hade jag alltså i praktiken gjort mitt yrkesval för resten av livet. Men du växte till dig under de där 3 åren fram till du blev furir. Hur gick det på skolorna? Ja, det gick bra alltså. Till att börja med så var det väl lite trevande, för det är klart att det var ju en förskräcklig omställning ifrån den helt civila miljön hemma till den här militära miljön som var helt ovan. Men jag tyckte det var väldigt bra att första halvåret så fick vi utbildning i civila ämnen, modersmål, geografi och räkning och allt vad det hette för någonting. Och sedan blev det efterhand mera militära övningar. Så att man växte in i systemet och det gick allt bättre. Och när friskolan var slut då hade du placerat dig som nummer 1 bland samtliga elever. Ja, det har jag gjort. Och du har visat mig här i din fina prissamling. Du har en medalj som jag tror du är mera nöjd med än någonting annat. Ja, den fick jag när friskolan var slut utav regementschefen. Han höll en liten genomgång med oss då, vi som var nyutexaminerade. Och då fick jag A9:s hedersmedalj i brons. Och även om jag har fått många utmärkelser här under livets gång så är det den som jag värdesätter allra mest. Ja, sen blev det då kadettskola efter det i Östersund. Och det är en ren militär utbildning. Och sen kom då försvarets läroverk. Ja, det är riktigt. När kadettskolan var slut och jag hade varit ett halvår under sommaren på A9 så fick jag åka till försvarets läroverk. Och där gick jag 3 vinterhalvår. Och jag tyckte det var rent fantastiskt att få den möjligheten att gratis få ta studentexamen och bara få ägna sig åt sin egen utbildning. Jag tyckte det var helt fantastiskt. Alltså, jag kan inte nog beskriva hur glad jag var åt detta. Men då var du gift och bodde med din hustru Ulla i Uppsala hela tiden. Ja, det gjorde vi. Och jag ska återkomma lite grann till henne här så småningom. Mm. Men sen då, 1951, då tog du studentexamen på reallinjen som det då hette. Ja. Mycket bra betyg, va? Ja, de var ju hyfsade. Det var de. Ja, det är lite blygt sagt tror jag att de var hyfsade. Det var nog mycket bra vad jag förstår, eller vill minnas. Men då vill jag påstå att du blir
nästan tvångsförflyttad från A9. Ja, det är alldeles riktigt. Så kunde det gå till på den tiden. Jag hade alltså kommit hem ifrån försvarets lärverk och skulle tjänstgöra på A4 under A9 under sommaren. Och då kom en av kamraterna och sa att det lär stå på regementsorder att du ska flytta till A4 i Östersund. Ingen hade talat med mig om detta. Och jag uppsökte då batteriexpeditionen, som det heter då, och bara för läsa regementsorder. Jo, mycket riktigt. Nästföljande måndag skulle jag vara på A4. Och då hade Ulla och jag fått en liten lägenhet som vi skulle hyra över sommaren i Sannaområdet. Och det var ju bara att säga nej till det. Ulla bodde hos sina föräldrar ute i Visnum. Och på söndagskvällen därefter så åkte jag till Östersund. Och jag vill bara tala om det, hur det kunde gå till på den sidan. Jag åkte alltså på vind och förlust till Östersund. Hade ingen bostad eller någonting. Jag hade en resväska med mig med uniformer och lite sånt där. På tåget upp, det var sittvagn. Det är för att det var inte tal om att åka sovvagn på den tiden. Utan jag startade på söndagskvällen från Kristinehamn. Och efter någon timme så kom den äldre dam in i samma kupé som mig. Och vi började pratas vid och jag sa att jag ska flytta till A4 Östersund. Jag har ingen bostad, någonting. Jag har familjen kvar i Värmland. Då berättar hon, jag har en son som är kapten på A4. Han tjänstgör i Stockholm för närvarande. Han har en våning stående i Östersund och den vill han säkert hyra ut. Och den fick du, eller fick ni bo i det under sommaren, för att sen på hösten skulle du börja Karlberg, krigsskolan. Ja, så att när vi kom till Östersund, den gamla damen och jag, då gick vi till Erik Östers lägenhet. Hon ringde till sonen i Stockholm och talade om det här. Jag fick hyra det från första stund. Jag stannade där i lägenheten. Och efter en vecka så kom Ulla upp och så var vi där över sommaren. Och då var det Karlberg sen i Stockholm här? Ja, det var det. Hur var den utbildningen? Jag tyckte att utbildningen på krigsskolan på Karlberg var mycket bra. Jag lärde mig oerhört mycket där. Det är klart att konkurrensen var hård. För att då kom det ju kadetter från hela Sverige, från alla truppslag. Och det var naturligtvis lite främmande till att börja med. Men efterhand så kom man in även i den miljön. Och jag uppskattade mycket att man där fick utbilda sig till arméofficer. Man skulle inte i första hand bli artillerist, utan man skulle bli arméofficer. Och resultatet av den utbildningen? Det blev ja, det gick bra faktiskt. Du placerades som nummer ett totalt sett, inte bara bland artilleristerna utan även bland alla andra truppslag. Ja, det är riktigt. Vi var drygt 100 elever. Sen var det då 2 års tjänstgöring på A4, eller hur? Ja, det är riktigt. Trupptjänst. Jajamän. Sen blev det en skola där man mer inriktar sig på teori, matematik. Ja. Den hette då Artilleri- och ingenjörofficerskolan, ja. En ren teknisk utbildning kan man säga, matematisk. Ja, det kan man säga. Mm. Man fick lära sig att bli ordentlig artillerist, både teoretiskt och praktiskt. Och från den skolan kunde man sedan då få kompetens till att gå krigsskolan, vilket jag fick. Och det gjorde du? Ja. När gick du krigsskolan? Jag gick 58 till 61, den högre vapentekniska kursen. Och också med mycket framgångsrika vitsord. Ja, det får jag väl hålla med om. Vad blev det därefter då? Ja, därefter, jag fick förord där för att bli både teknisk officer och generalstabsofficer. Och jag valde då den senare delen som jag nämnde. Och jag började då som generalstabsaspirant på arméstaben. Och sen tjänstgjorde jag i olika omgångar i arméstaben och försvarsstaben. Och blev sedan generalstabsofficer. Och som aspirant då tjänstgör man på flera olika avdelningar, ja, eller sektioner. Jag tjänstgjorde på 4 eller 5 olika platser innan jag kom in i generalstabskåren. Ja. Ja, och det gjorde du naturligtvis. Ja, det gjorde jag. När du var färdig med den aspiranttjänstgöringen, då var du alltså generalstabsofficer. Vad hände då? Ja, sedan så tjänstgjorde man då. Jag tjänstgjorde som sådan både i arméstaben och försvarsstaben. Och efter några år så fick man åka ut och göra trupptjänst. Därför att det är ju en fördel med det här yrket att man får växla mellan skolor, stabstjänst och trupptjänst. Vilket jag då också har gjort. Och varje gång som jag har lämnat mellan Sverige för att åka ut och göra trupptjänst så har jag åkt till Norrland eller övre Norrland. Så att A9, dit återkom du aldrig mer efter den där sommaren 1951? Nej, jag återkom aldrig för att tjänstgöra där mera. När jag var ute och gjorde trupptjänst vid artilleriförband så var jag på A4 och jag var på A8 i Boden. Norrland, ja. Var det främmande för dig att tjänstgöra i Boden? Nej, det var det inte. Jag hade haft mina krigsuppgifter i Boden i närmare 20 år. Så att det var inte så ovant. Det är klart, de stränga vintrarna
Och de speciella förhållandena där uppe var naturligtvis påfrestande och krävande. Men jag trivdes utomordentligt i Boden. Efter sen ytterligare stabstjänstgöring så återkom du till Boden, men då i en toppbefattning. Ja, då blev jag militärbefälhavare i Boden. Högste chef för övre Norrland alltså? Ja, det blev jag. Och det är ju var naturligtvis en stor uppgift. Man hade ansvaret för försvaret utav en tredjedel av Sverige. Och jag tänkte många gånger på när jag hade den uppgiften vilket ansvar man egentligen hade då. Alltså. Därför att i händelse av krig så hade man alltså ett ansvar som var av stor betydelse för rent av för Sveriges frihet och oberoende. Därför man förde befälet över alla resurser som fanns i den delen av landet. Både armé, marin och flyg. Men sen så småningom, efter Boden, då fick du slutbefattningen, får vi säga att det var, som högste chef för svenska armén, vilket du sannolikt inte hade tänkt dig när du ryckte in på A9. Nej, det hade jag naturligtvis inte gjort alltså. Utan jag åkte alltså från militärbefälhavarskapet i Boden och blev chef för armén. Och jag har sagt någon gång att jämfört med att vara militärbefälhavare så var det lite grann som att ge sig in i ett getingbo i Stockholm. Den här tiden sen i Stockholm, vilka år var det? Jag var arméchef från 84 till 90, alltså i 6 år. Ja. Och jag hade väl när jag tillträdde inte klart för mig riktigt vilka stora ekonomiska problem som fanns inom försvaret och inom armén vid den tiden. Därför det krävdes ju faktiskt väldigt mycket ingrepp för att få situationen att gå ihop. Ska jag återkomma till det lite i en fråga så småningom. Under din tid som arméchef, då fick du naturligtvis göra en hel del besök, inte minst utomlands. Ja, det fick jag göra. Kan du nämna några intryck från något land som kanske rent av inte finns längre? Exempelvis ja, i så fall då förstår jag att du menar Östtyskland, alltså DDR. Ja. Jag gjorde ett besök där, ett officiellt besök där vid deras armé 1988. Och det var ett mycket intressant besök. Det var naturligtvis annorlunda jämfört med andra besök som jag hade gjort. Och vad jag framförallt frapperades utav det var att det var ju en mycket militariserad stat. Det var ju hederskompanier utav en omfattning och paradmässighet som man inte kunde drömma om alltså. Och naturligtvis även övningar som var av hög kvalitet. Men det var alltså den gamla preussiska stilen. Och jag vet efteråt när besöket var slut så sa jag till ambassadören att det kan ju aldrig ha varit värre på Hitlers tid. Ja, det var alltså en miljö som var främmande även för en yrkesofficer på mycket hög nivå. Absolut, ja. Ja, även Sovjet har det betyckt. Då var det Sovjet alltså. Jag har besökt Sovjet också. Det var mitt sista utlandsbesök. Det var i februari-mars 1990. Och det var mycket intressant. Jag fick se mycket där. Och det de visade upp, det var av hög kvalitet. Och de grejerna har de kvar fortfarande, vilket man bör observera. Du nämnde att ni var en familj på 7 barn i ditt föräldrahem. Ja. Kan du nämna lite grann om dina uppväxtförhållanden och social bakgrund ytterligare? Ja, det kan jag givetvis göra. Mina föräldrar var jordbrukare ute i Visnum. Och vi var som sagt var 7 syskon. Och vi gick den vanliga folkskolan. Och jag har många gånger jämfört min skolgång med den som är nu för tiden. Då gick man ju första och andra klassen i en skola. Och sen gick man 4, 5 och 6 i en annan skola, en så kallad B2-skola. Mm. Med alla i ett klassrum och en enda lärare. Jag älskade att gå i skolan. Jag älskade slöjd. Jag var därför väldigt besviken när jag gång efter annan på sommaren skulle vara hemma och hjälpa till att ta upp säd. När jag inte fick vara med och slöjda. Men det var alltså enkla förhållanden, men rejäla förhållanden. Och mina föräldrar som sagt var, de kämpade väl för familjens försörjning och väl, det måste jag säga. Sen att det inte fanns råd att studera efteråt, det var en annan sak. Vi sa ju här inledningsvis att din familj fick flytta med till Östersund redan då. Ni har nyligen firat guldbröllop. Ja. Hur ser din familj ut? Förutom min hustru Ulla så har vi 3 barn, Anna-Lena, Magnus och Maria. Och vi har inte mindre än 9 stycken barnbarn.
De bor alla här i Stockholm och det tycker vi är väldigt roligt. Har de fått möjlighet att studera under andra omständigheter än vad du fick? Ja, det har de fått. De har ju fått normala möjligheter som man får nu för tiden. På min tid då fick man kämpa sig till utbildning. Nu så finns det ju möjligheter att utnyttja om man så önskar. Och det har de gjort i den utsträckning som de själva har velat. Du åkte in på cykel till A9 1944 i förhoppningen att få en utbildning. Och det blev det militära som då låg nära till. Har du haft andra yrkesfunderingar under karriärens gång? Jag har väl inte haft så allvarliga funderingar. Men i mitten på 60-talet då var det liksom en liten drive bland yngre generalstabsofficerare att man möjligen skulle fundera över någonting annat. Därför att många tyckte att vi hade dåligt betalt i det militära. Och jag hade funderingar på ett par jobb då. Och jag fick något erbjudande. Jag gjorde då som man hade gjort många gånger i det militära, ett bedömande. Där jag vägde för- och nackdelar med det ena och det andra. Och i de fallen som jag övervägde det här så kom jag fram till att jag borde stanna i det militära. Och det gjorde jag. Har du ångrat dig? Nej, jag har inte ångrat det. Ja, som arméchef då från 84 till 90. Då åkte vi in i en period som inte liktade 1944 på något vis. Ja. 1944 var det uppgång. Under den här perioden 84 till 90. Mm. Då började en nedgång. Hur har du upplevt det? Ja, det är klart att det var jobbigt många gånger. Därför att jag hade inte klart för mig från början att det var så stora problem med arméns ekonomi. Hösten 86 så blev det akut. Och jag vill påstå att då upplevde jag väldigt konkret hur man måste reda upp en viss situation. Jag besökte då alla mina regementen och skolor, 53 stycken, och höll genomgång med all personal på alla platser för att klarlägga allvaret inom armén. Och vi fick alltså ta krafttag för att klara situationen och det gjorde vi. När jag slutade så hade vi underskridit de ekonomiska ramarna de två senaste åren. Men visst var det en stor skillnad jämfört med tidigare. Ja, när du slutade, det var 1990, då var du alltså 62 år. Ja. Då var det dags att efter, vad blir det, 46 år i försvaret få njuta till otium, som man säger. Ja. Men då drabbades du av en sjukdom. Ja, det gjorde jag. Jag hade alltså varit pensionerad i 2 år, så var jag tvungen att operera bort en tumör i ryggmärgen uppe i halsen, som jag hade gått och släpat med länge utan att veta om vad det var. Och då blev jag opererad och efter det så är mina armar och händer och ben och fötter avdomnade. Men jag är tacksam för jag kan ju fortfarande gå. Det gäller att anpassa sig till förhållandena. Ja, går jag. Du har rört dig mycket. Vilka hobbys har du? Ja, jag har haft olika hobbys. En hobby som har varit genomgående var jag än har bott. Det är att jag har snickrat och reparerat gamla möbler. Och det hade jag tänkt att jag skulle få ägna mig åt när jag pensionerades. För var vi än har bott så har jag alltid haft en liten snickarbod och jag har gjort såna här reparationsinsatser. Jag har du gjort också. Men jag vill också säga att nu kan jag inte göra det. Därför jag kan inte hålla ett verktyg eftersom mina händer har ingen kraft i händerna. Så det blir ingenting med snickeriet nu. Då kan ju inte jaga heller. Nej, det kan jag inte göra. Men ni promenerar du och Ulla då och då? Ja, det gör vi. Jag tar mina runder i parken och Ulla tar sina joggingturer. Och parken, det är Drottningholms slott, ja, kan vi väl säga. Det är Drottningholmsparken. Du bor granne i princip till kungen. Ja, det är på andra sidan gatan här. Ja. Sen har vi naturligtvis den stora hobbyn tillsammans, Ulla och jag, att vi är ute mycket på sommaren och på hösten och plockar bär och svamp. Det har vi gjort i alla år, det kommer vi fortsätta med så länge vi orkar. Dina gamla kamrater från A9 1944, träffar du dem någon gång? Vi träffas regelbundet, har gjort allt sedan vi slutade kursen. Allt sedan jag beslutade stamskolan 1947. Vi har haft samlingar var tionde år, på slutet var femte år. Och jag har varit med varje gång, utom en gång då jag var förhindrad av tjänsteskäl. Och nästa gång vi ska träffas, det är faktiskt i juni i år, då vi ska fira 55-årsjubileum. Så att de här kamraterna, de är kamrater i egentlig mening. Fortfarande kommer det vara livet ut. Avslutningsvis, kan du nämna några personer som har haft betydelse för din karriär? Ja, då vill jag gärna nämna, när det gäller det militära, så var det ju så att jag har tidigare omnämnt 4 chefer som har varit en stor betydelse för mig. 2 av dem träffade jag på A9. Den första där var just den här rekryteringsofficeren som då var kapten, Jonas Hedberg. Han var min första chef. Och
varför jag uppskattade honom särskilt, det var det för att han var som en far för oss volontärer. Han hade den egenskapen att han både ställde krav men visade stor välvilja. Och det tycker jag är precis det som en chef, det egenskaper som en chef ska ha, som man hade då och som man ska ha även idag. Det är aldrig någonting som blir för gammalt. Jag uppskattar honom mycket. Och han är i år, han blir om några dagar här 96 år och är fullt klar och du träffas då. Ja, jag har kontakt med honom fortfarande och det var inte så länge sedan som vi träffades. Någon mer kanske närstående? Ja, den andra chefen på A9 som var av stor betydelse för mig, det var min skolchef under konstapelskolan och friskolan. Det var dåvarande löjtnanten Håkan Olsson. Han gav oss intresse för teknik och intresse för yrket. Han var oerhört kunnig, gjorde utbildningsplaner som var mer omfattande än vad man kunde begära av honom. Men han sporrade oss verkligen för att bli intresserade av yrket. Och sen vill jag naturligtvis säga, förutom de här militära föregångsmännen, så har naturligtvis min hustru Ulla betytt oerhört mycket. För hon har alltid ställt upp för att hjälpa med det här jobbet. Därför att det är ju så att särskilt som militärbefälhavare och som chef för armén, så har det gällt att skapa förtroende för försvaret inom landet och utomlands. Och i det sammanhanget har Ulla haft stor betydelse. Inte minst hon får ta emot massor av människor i vårt hem. Och hon har alltså i hög grad bidragit till att skapa kontakter i olika riktningar. Umgås med folk för att underlätta samarbetet i olika sammanhang. Och det har hon gjort med den äran. Och när jag tänker tillbaka på det här så gör jag naturligtvis det med både tacksamhet och med glädje. Då ska jag be att få tacka dig för den här stunden tillsammans med dig. Och så ska jag också ta och prata med Ulla lite grann om hennes liv tillsammans med dig. Tack för den här trevliga stunden, Erik. Jag tackar dig, Rune, för detta. Bakom varje framgångsrik man står en mycket duktig kvinna, finns det ett ordspråk som heter, och det gäller i högsta grad dig. När ni kom till försvarets läroverk, eller rättare sagt Erik kom dit, då behövde han ditt stöd hela tiden. Berätta lite grann om den tiden. Ja, det är klart att vi kom ju till Uppsala då 1949. Och vi hade en mycket liten bostad, men på den tiden tänkte man inte på hur stor den var eller hur omodern den var. Tiden var så och vi var lyckliga och vi hade väldigt bra. Hur stor var den? Ett rum och kök. Och vi hade nog fått två barn där. Men det var aldrig något problem med att det var litet. Och vi hade ju väldigt lite pengar att leva om, men vi hade aldrig ont om pengar i alla fall. För vi rättade oss då efter vad vi hade. Och vi inredde och vi tyckte att vi hade det väldigt mysigt och rart omkring oss. Och Erik åt till och med middag hemma fastän att han kunde ha gjort det på skolan. För att han skulle ha mera tid till att läsa. Och medan jag rustade över då på kvällen så kunde han vila. Så kom jag in med kaffebrickan och barnen var lagda. Och då började kvällsarbetet med läxorna. Erik har ju berättat om när han blev tvångsförflyttad inom stationstecken till Östersund och ni fick flytta dit. Ni bodde inte speciellt modernt där heller. Nej, det gjorde vi inte. Och den här bostaden den låg ju då på ett övningsfält. Och det var ett köp då mellan kronan och staden som var på gång. Och då, hemligheter? Inga. En stor vedspis och så fanns det en kallvattenskran som det rann en liten smal stråle i när det inte frös. Annars så hade vi ju ingenting. Men jag tyckte inte det var besvärligt i alla fall. Det var mycket vackert. Så att hemtrevnaden fanns där. Och barnen hade ju ljuvligt med alla marker och ytor de kunde leka på. Men sen när ni flyttade till Östersund, då var det lite mera, Östersund säger jag, jag menar Boden, då flyttade ni med till lite mera bekvämlighet, får man ändå säga. Ja, till Boden, ja. Det var det ju, för då var det ju så kallade tjänstbostäder. Försvann ju sen under tiden vi bodde där, men det var ju det från början. Och då hade vi ju stora rum och högt till tak och mycket vackert. Första bostaden vid A8, det var ju vid Luleälven. Och det var ju så vackert. Jag gick varje kväll innan jag gick till sängs och såg på Luleälven när den rann förbi. Nu bor ni, som vi har sagt här tidigare, på Drottningholm. Mm. Och på en mycket fin lägenhet vill jag påstå. Ja, vi har ju inget att önska utöver det vi har. Och det kan du ägna dig lite grann åt den hobby som du egentligen har haft hela ditt liv. Ja, trädgårds. Precis, ja. Sysselsättning, ja.
Och det tycker jag ju är väldigt roligt. Ja, ni har en trädgård som är... Jag vet inte hur stor den är faktiskt, det har jag inte tänkt på. 20 gånger 20 meter, ja. Ja, ungefär. Ja, ja den är nog lite längre och 20 meter bred. Mm. Och där kan jag odla då blommor och jag driver upp plantor varje år och det är lika roligt. Men när jag ser tillbaka så tyckte jag att jag var lika lyckligt lottad i vilken bostad jag bodde och jag trivs överallt vart vi har bott. Och alltid har jag haft med det jag är intresserad av. Nu vet jag att du och Erik ska göra den dagliga promenaden ute i Drottningsholmsparken. Antingen går han ensam ibland och du går ensam, men idag tar ni väl en promenad tillsammans där så får vi titta på er i kameran också. Ja, kan vi göra. Men annars så, jag tar faktiskt en liten joggingtur. Jag springer varje morgon. Och har gjort nu i många år. Och det tycker jag är så skönt. Jag följer faktiskt årsrytmen i parken här. Och på våren när alla fåglar kommer. Både sjöfåglar och bofinkar och allt. Så det tycker jag är väldigt skönt. Tack för det, Ulla. Får ni ge er ut i parken och promenera. Ja, tack.